gästen här i fredagssoffan. Jag får aldrig komma till min goda fredagssoffa. Jag har varit i stadshuset. Idag har jag då Stina Hallhagen hos mig. Hon är projektledare för det här fantastiska projektet vi har med No Limit. Ja, Stina, du jobbar på vad då? Jag jobbar på Borås Borås. Okej, och du är projektledare där? Ja, det stämmer. Och du jobbar inte bara med det här projektet, du jobbar med någonting annat också? För tillfället jobbar jag väldigt mycket med det här projektet, men vanligtvis så jobbar vi med olika projekt där vi går in och stöttar och hjälper till. Vi hade ju SM-veckan här i somras, du var med även där antar jag? Ja, där var jag med en del också och hade bland annat hand om lite skyltning och parkeringar och lite annat så. Du, vad skiljer sig det här projektet ifrån de andra projekten vi har här? Vi har ju O-ringen som kommer också här. Det här projektet skiljer sig lite grann med att vi driver det helt själva från Borås Borås. Givetvis med kulturförvaltningen som medarrangör och stöd. Men vi driver det helt själva från Borås Borås. Ja, okej. Okay. Du, det här med att vara projektledare, det måste vara ett väldigt spännande jobb. Hur fick du det? Jag fick det? Nej, det blev så. Jag började för 3 år sedan ungefär på Borås Borås och har jobbat även som ansvarig för turistbyrån där ett tag innan dess. Och sen blev det så här. Ja, vad trevligt. Ett trevligt jobb i Borås stad. Ett av våra bolag då. Och nu håller du på med det här och fått åka upp i skylift trots att du är höjdrädd. Ja, vad gör man inte? Vad gör man inte? Nej, för konsten? Precis, nej, det är jätteroligt. Det är ett fantastiskt roligt projekt. Och ni har fått sponsring med de här lyftarna och färg och alltihopa. Hur går det till? Ni har väldigt bra kontakt med företagen och fastighetsägarna som tillåter sina väggar att målas. Ja, vi har fått otrolig hjälp från Flygefärg till exempel. Som inte bara hjälper till med färg utan även åker ut och rycker ut. Och även lyft och måleri, maskinhjälp, clean. Alltså det är många parter. Hotellen, Svenska Stadshotell. Fantastiskt, verkligen. Ja, det är ju underbart när vi kan jobba tillsammans på detta viset. Du, de här konstnärerna nu, det var någon som bröt benet och så kommer det någon annan istället här nu då, eller hur funkar det? Ja, Black Lorette som skulle varit här bröt ju benet och vi hade ju 4 ställen som han skulle vara på. Så ett utav ställena, en bit bort här på Lilla Brännerigatan, där ska Simpel vara istället, en okay. konstnär. Och sen tror vi att Chais mamma ska rycka in lite grann också som en konstnär. Okay. Och kanske någon befintlig som redan är på plats som kan göra någonting mer då. Ja, vad trevligt. Så får vi alla väggarna målade och så här. Och idag så har vi då en konstnär med oss här. Vi har Pizza som har ett förflutet som kommer ifrån Italien då och har tagit sig hit. Så jag kommer att prata lite grann på engelska här nu. Jag får översätta sen efteråt. Pizza. Tell me about your work. How long have you been painting like this? I've been painting since 1993, so it's been more than 20 years now. Okay. Yeah. And you travel all around the world and paint different walls? Yeah, I traveled to many, many countries in the world in the last years and to paint murals and to have shows. And you have some speciality that you paint in three-dimensional things. Yes, I paint some things that look three-dimensional. That's because I like to do sculptures as well. So I'm very familiar with the 3D. So yeah, that's my speciality. Yes, I saw in a paper some text I saw that you are also a sculptor. You sculpt, you make sculptures and so on. Yes, I do. I make sculptures. Okay. And you paint on canvas as well? Yes, I do. Yeah. Have you got any paintings with you so you can sell it here in Borås? No, I don't have any painting with me. Okay. I'm gonna leave this painting here. Oh yes. We are so proud to have you here in Borås, and it's really lovely to have. And you were at the what do you call the invigning? Opening. At the opening, you were at the opening yesterday. I saw you at the stage. It was quite a fantastic thing to see. Yeah, it was a nice experience. Yes. Yeah. Mm-hmm. A lot of people. And what are your plans for? This year, this autumn, are you going to any other places in the world? I'm not sure, but I'm gonna have some shows around
Los Angeles and Nice, France, and Very nice. We're very glad to have you here, anyway. And you're going to bring us down in a minute. All right. So I'll just say, jag tackar er för att ni har tittat på fredagssoffan och tackar Stina för att du tog dig upp i liften här. Och så får vi ses nästa fredag då.